Samtidigt som nu då Jonas Karlsson, sista kocken ut med Hälleflundran, har cirka 2 minuter kvar. Han har kommit långt med sin uppläggning. Den känns nästan färdig. Galet stabil. Ja, vi har en socker- och fänkålstekt hälleflundra. Spisgrillad och kryddglaserad frikadell på kungskrabba. Krämiga mannagryn smaksatta med citron och gräddfil. Samt en kokt kungskrabba. Blomkål i brunt smör och citronfriterad i mannagryn. Smörbakad spetskål. Vinägerpicklad fänkål och strössel på mandel och rostad lök. Samt en het sky. Den kommer han säkert köra på, va?